riktigt. Nej. Men jag tror att vad vi ska hoppas på, hålla tummarna för här, det är ju då givetvis att vi alla på läktarna den här underbara eftermiddagen får njuta av en repa under 5,90. Alltså då någonstans 5,85, någonting sånt där. Ja, då är det ju faktiskt fantastiskt att vi har dem framme sida vid sida. Ja, Rickard Gustafsson, en av världens absolut snabbaste, Funny Bikes. Ja. Men här tävlar han alltså i Top Fuel Bike. Och så har vi Peter Svensson som då är en Top Fuel Bike, verkligen. Som också är en av världens absolut snabbaste cyklar. Alltså. Det är ingen som har kört fortare än honom på väldigt länge just nu. Vi får nog backa tillbaka till... Jag vet inte, jag är i höstas kanske till och med längre tillbaka än så. Mm-hmm. Och det är lite kul att se just att... Men Peter får ju... Det är det som är kruxet i USA nu, att man har ju tappat några av de här riktigt stora serierna när man körde Top Fuel Bike. Och Peter får ju mer åktid, och speciellt kan han åka på en sån här bana. Då vet jag att det finns många som sitter där borta och tycker fan också, jag borde åkt över och försökt ge Peter en match. Så Rickard Gustafsson, vänsterbana, Falkenberg och... Peter Svensson, bröderna Svensson med team i Team Starta från Sollebrunn nere på någonstans Västsverige där, lite nordost om Göteborg. Bara för vi ska ha alldeles klart för oss, vi har alltså en tidigare kvaltid på Rickard Gustafsson i vänsterlängden på 6,73 och en 5,92 hade vi på Peter Svensson där. Bara så vi har det liksom lite i bakhuvudet när vi ska komma fram nu. Vi får se hur den här högerbanan håller nu, för att den hojen är det som frestar på greppet absolut mest av alla här. Så vi håller tummarna. Peter Svensson och Rickard Gustafsson. Ja, dra på Trisse. Det höll. Det går rakt. Det går rakt. Jajamän! Det är inte klokt! Det är tammekatten, inte klokt! Det är just sett världens snabbaste repa på tvåhjul. Kolv, motor överhuvudtaget. Det var väl tamme. Jag tror inte mina ögon. 5,709 på avslag 355 km i timmen. Herre min ge! Alltså det finns ju inte ord. 3,74 på två.